God eftermiddag och välkommen till alla lyssnare. Som sagt kommer vi prata om ämnet koranbränningar som har varit aktuellt de senaste åren i Sverige. Och några som har varit aktiva i just denna diskussionen är två gäster som jag har med mig här. Christer Sturmark som är förläggare och författare och hans förlag heter Fri Tanke. Samt Kashif Virk, imam från Ahmadiyya muslimska församlingen och debattör. Christer, jag skulle vilja börja med dig. Vad är din analys av de senaste tiders händelse? Samt vilka värden är det som du ser på det som påverkas av allt som har hänt? Ja, alltså det finns ju, man kan titta på det här ur flera olika perspektiv. Ett perspektiv är ju det ganska uppenbara att de som håller på och gör de här bränningarna, det är människor som vill ha mycket uppmärksamhet. De är väl narcissistiska. Det visar sig att de dessutom tjänar pengar på det för de har någon TikTok-kanal och samlar in pengar. Jag hörde att den här Salman Monica hade planerat ett antal koranbränningar och när TikTok bestämde sig för att stänga av hans ekonomiska flöde, då ställde han in dem. Så då var det inte så intressant längre. Det är klart att de här görs för att provocera. Det är det som är syftet. Men en annan fråga är ju hur ska en svensk lag hantera detta? Vill du att jag kommenterar det nu också? Vi eller? Kan ta först lite vad Kashif säger om denna frågan så kan vi gå vidare på absolut. Det du säger. Tack så mycket. Jag har engagerat mig i den här frågan nu i ett antal år tillsammans med mina kollegor. Bland annat aktivistiskt och resa ut och träffa folk och höra deras åsikter. Men som jag ser det så är det här en fråga, precis som Christer är inne på, hur ska svensk lag tolkas och hur ska vi förhålla oss till det här landets minoriteter? Och vi ska inte låta våra lagbeslutare påverkas av den internationella debatt som har uppstått som en konsekvens av detta, utan nu behöver vi med ett kallt sinne diskutera i vilken kontext detta sker och vilka konsekvenser det får för människor i det här landet. Ja, men då kan vi ta det här, den frågan du nämner just att hur kan vi åtgärda det här i Sverige så att vi ändå har ett fredligt samhälle samtidigt som vi har den här yttrandefriheten som vi predikar i Sverige? Ja, alltså, precis. Jag skulle nästan vilja börja med hur jag inte tycker man ska åtgärda det. Jag tycker inte man ska göra som man har föreslagit i Danmark att man ska kriminalisera så att säga, olämplig behandling av religiösa symboler eller skrifter. Av det enkla anledningen att i Sverige så till att börja med så här, vem definierar vad som är religion? Om man hade en sån lag i Sverige, då skulle Scientologikyrkan skulle säga då får ni inte göra det med våra texter heller. I Sverige har ju till och med kammarkollegiet godkänt en AIK-förening, alltså en sportklubb som religiös trosamfund. Och även sataniska samfundet som egentligen bara är en plojorganisation. De är inte satanister heller utan de plojar bara. De är också godkända som religiöst samfund eller som trosamfund. Så det innebär att om vi hade en sån lag som man nu tänker tillämpa i Danmark, då skulle AIK kunna hävda att man får inte skända AIK-flaggan för den är nu en religiös symbol. Ja, ni hör ju själva, det blir helt omöjligt. Ännu roligare blir det ju med sataniska samfundet för de använder ju ett kristet kors upp och ner. De kristna skulle kunna säga till dem att ni får inte använda vår symbol och skända den och ha korset upp och ner. Och de skulle kunna säga till de kristna, ni får inte ha korset upp och ner för då skändar ni vår sataniska symbol. Det går ju inte. Så att vi kan inte, staten kan inte definiera vad som är en religion och då kan vi inte ha en lagstiftning som säger att man inte får behandla religiösa skrifter eller symboler olämpligt. Den väg som jag tror att man skulle kunna gå i Sverige och som jag skrev om på DN Kultur för några veckor sedan, det är att man gör skillnad på politiska manifestationer och manifestationer som bara syftar till att provocera och kränka privata religiöst bedjande personer. Det vill säga, jag tycker man ska få bränna en koran utanför Irans ambassad i protest mot iranska regimens tillämpning av sharia-lagar. Men jag tycker att man kan säga nej till att bränna en koran utanför en moské en fredag där vanliga privata civila personer går för att be.
Därför att de har inget politiskt ansvar för vad som händer i Iran, så att säga, om de går och ber utanför en moské, eller i en moské menar jag, vid Medborgarplatsen i Stockholm. Däremot de som jobbar på Irans ambassad, de har faktiskt ett politiskt ansvar för vad som händer i Iran och representerar en regim. De måste man få protestera mot, även på det sättet. Det är min uppfattning. Vad säger du, Kashif, om det här? Så det blir förstås, precis som Christer säger, absurt om vi förbjuder brännandet per se. Alla kan anse att de har heliga saker som inte, då inte får skändas. Men samtidigt tycker jag ändå att det Christer beskriver avslöjar också den slags sekulära självbild vi har i Sverige. Att vi har svårt att förhålla oss till människor och deras heliga uppfattningar. Vi har grannländer som Finland som kan förhålla sig till att vissa saker är heliga och per se inte ska tillåtas att brännas. Och de är fullvärdiga demokratier. Så det här också, den här debatten har mynnat ut i sådana resonemang som är väldigt, tycker jag, präglande för just en svensk kontext. Och kanske där borde vi vara självkritiska och se och djupa våra förståelse av vad det heliga är. Men samtidigt då, det är inte en fråga om vilka religioner som ska vara särskilt skyddsvärda, utan då menar jag då, och det har jag gjort i flera texter i SvD och bland annat tidningar, att vi har en befintlig lag redan i Sverige som säger kapitel 16, paragraf 8 då i brottsbalken, där det står att hets mot folkgrupp eller trosbekännelse. Och Koranen kan då utifrån det här perspektivet betraktas som en trosbekännelse för muslimer. Och när du bränner den i en viss kontext, du står utanför en moské som Christer var inne på, du gör det på en fredag, då kan jag uppfatta det som att de människorna inne i den moskén, barn och kvinnor, kan uppleva det inte bara som en provokation utan som en hetsande. Och vi får inte heller bortse från det historiska perspektivet då koraner brändes i Spanien på 1600-talet och nu senare då under nazisternas bokbål på 30-talet. Alltså bokbål sker inte för att gynna yttrandefriheten. Vi ska inte ha några dubbeltankar om det, utan det sker för att visa att den här formen, att alltså de här människorna som står för de här värderingarna, jag föraktar den här religionen, och det föraktet tillåter inte svensk lag. Ja, det är intressant det du säger, för att igår inleddes ju huvudförhandlingarna i Jönköping om en koranbränning ska bedömas som hets mot folkgrupp. Det är första gången som det prövas i Sverige. Och jag är nu ingen jurist, men jag skulle säga att jag tror att det där kommer fällas för hets mot folkgrupp. Men det beror inte på själva bränningen, utan det beror på att den som gjorde detta också spelade en låt som spelades av terroristen vid Christchurch i Nya Zeeland, som mördade ett antal muslimer. Och den användes av serbiska soldater som mördade muslimer i Balkankriget. Så att den sången är uppenbart förknippad med folkmord faktiskt. Och med mord på muslimer. Och det är klart som fasen att de inte spelar den sången vid koranbränningen bara för att de tycker det är en bra låt. Utan de vill säga någonting med det här. Jag tror att det kommer bli fällt för hets mot folkgrupp. Samtidigt så sa åklagaren i nyheten att bränningen av Koranen i sig kan inte klassas som hets mot folkgrupp. Det var hennes bedömning. Så det låter som att du håller med mig om att om en kvinna vill protestera mot Irans regim utanför ambassaden, så ska hon kunna göra det genom att bränna en Koran, om hon inte gör något annat hotfullt. Håller du med om det? Så även om jag som muslim upplever det som oerhört provocerande och kränkande, så är det inte att jag vill ha en lag som just förbjuder specifikt detta. Det är helt överens. Så som jag ser det, den andra sidan av myntet är att vi lever i ett samhälle nu som har ökat intresset för vad som står i Koranen. Och som rättrogen muslim är det ju precis det som vi muslimer önskar också. Det har kommit fram jättemånga människor runt i våra turnéer också som vill veta vad som står i Koranen. Så allting ont för med sig någonting gott. Så att förbjudandet på sig skulle inte göra Sverige till ett bättre samhälle. Nej. Men ja, det är kontexten som både jag och Christer är inne på. Där behöver våra jurister helt enkelt dra linjen tydligare. Var går gränsen? Och det här rättsfallet i Linköping, det skedde då den här koranbränningen i Linköping. Ja, just det. Där man spelade den här musiken och åtalet har växt då i Jönköping. Och vi får se, den 8 oktober kommer då domen mot detta. Det ska bli intressant. Väldigt spännande. Men får jag ställa en fråga som jag är intresserad av? Jag hade ett långt samtal här om veckan med en man som var salafist, skulle jag säga, tror att han definieras. Han hade studerat 10 år vid sharia-fakulteten i universitetet i Medina. Och han sa till mig ungefär så här att svenska pratar om koranbränning hela tiden, men vad ni inte verkar veta är att för det första så skälet till att man inte får behandla den här skriften hur som helst,
det är att, namnet på Gud, Allah, är nedtecknat. Och då blir den, får den en särskild status. Men han sa så här att om man har en familjekoran till exempel som man har läst och bläddrat i flera år, så är den till slut ganska utsliten och då måste man byta den. Och då sa han, då finns det två sätt att förstöra den när man köper en ny. Det ena är att riva sönder sidorna så att det inte längre står Allah, man inte kan se det. Och det andra sättet är att bränna den, sa han. Så han sa, vi muslimer bränner Koranen då med jämna mellanrum när vi byter ut dem mot en ny. Det finns, det är inga problem. Stämmer detta? Det är helt riktigt. Bra folkbildande också resonemang. Att om jag ställer den här på marken nu, alla vi som är muslimer inne skulle reagera väldigt starkt på det. För det här är en skrift som innehåller Guds uppenbarade ord. Och vi håller den om sinnet, vi läser den, vi reciterar den. Men när det kommer tid att kassera den eller att den ska skrotas så att säga, då är det bästa sättet vi anser att göra det är att just bränna den. För då återstår ingenting kvar utav den. Så det är en slags varsam behandling av det heliga som vi muslimer gör regelbundet. Så det återigen, det är inte just att vi vill förbjuda att man bränner en koran, utan det är i den kontext det sker i. Och samtidigt bör vi ändå som förståndiga människor inse att det här orsakar stor skada till Sverige. Och jag menar då, utöver den diskussion vi har just nu, Christer, att det här är ett slags självskadebeteende som Sverige utvecklat, att vi ska tillåta enskilda individer bete sig på det här sättet. Och det, jag ser inte hur det gynnar yttrandefriheten. Och vi behöver ha en verklig diskussion om att med rättigheter kommer också ansvar. Och vem ska utkrävas av det ansvaret och hur ska vi göra det? Vi behöver ha en väldigt vuxen diskussion om detta. Nej, men det är ju alldeles uppenbart att det är ett självskadebeteende för att Sverige blir hotat, så att säga. Men man får ju inte glömma varifrån hoten kommer. Hoten kommer ju inte från den som bränner Koranen, det är viktigt. Och man hade ju önskat att muslimer runt om i världen, istället för att bli arga och hotfulla, skulle säga ungefär så här. Ja, bränn du den där Koranen, du fattar ju inte vad du missar, liksom. Läs den istället och så bara vända ryggen till det. Förstår du? Om alla muslimer reagerade så, då skulle de ju tröttna jävligt snabbt på att bränna Koranen. Så samtidigt sätter de här koranbringarna fingret på att det är stora delar av den muslimska världen som inte, eller delar av muslimska världen som reagerar med våld. Och just för att möta de här rädslorna som faktiskt uppstår efter koranbränningar och att extremistiska muslimer blir första sidor i olika tidningar, då har jag och mina kollegor under de senaste åren rest runt i hela landet som ni kan se här bakom och ställt ut, haft allmänna sammankomster på gator och torg, och det har kommit fram tusentals människor och pratat med oss. Men det som har varit väldigt ögonfallande är att alla vi har mött, Christer, 99% säger att vi är emot koranbränningar. Och det som sårar mig mest, att den svenska befolkningen är emot dessa yttringar, men ändå så svartmålar Sveriges rykte runt om i världen. Och den här skeva bilden sker i och med att vi som nation inte definierar oss själva tidigare och välken kommer ut med att Sverige är ett fantastiskt land att leva i som muslimer, och vi har jättefina rättigheter här som vi inte åtnyttjar ens i den muslimska delen av världen. Så det är sårande. Ja, precis. Christer, jag vill ta upp det du nämnde lite tidigare när du sa att det ska vara tillåtet att bränna Koranen utanför ambassaden för att protestera mot Iran, men samtidigt att man kan förneka ifall det ska brännas framför en moské. Tycker inte du att det blir lite motsägelsefullt då att när vi säger att svenska yttrandefriheten inte har några gränser utan allt ska vara yttrandefrihet, och det är just det här som när Rasmus Paludan första gången i början brände Koranen, då det var någon stad, kommer inte ihåg exakt vilken, som förnekade och som han sen vann domslutet på att det ska tillåtas. Ja, men alltså, det är ju så att lagen redan idag gör det möjligt för polisen att säga att du får bränna eller göra din manifestation någon annanstans och vid en annan tidpunkt. Det vill säga, yttrandefriheten blir inte begränsad. Det är bara det att den får ske på en annan plats. Och det gör man ju redan nu. Man tillåter inte nazistdemonstration utanför en judisk skola till exempel. Av det enkla anledningen att barnen ska inte behöva se detta, behöva bli rädda. Så att i den meningen så har vi redan möjligheter att inskränka yttrandefriheten. Vi säger till nazisterna att de får demonstrera någon annanstans helt enkelt. Eller utanför en synagoga får de inte heller demonstrera. Och jag menar att samma tillämpning kan man göra på en koranbränning utanför en moské. Det är samma sak. Men däremot vill jag alltså inte begränsa. Men
om en iransk lesbisk kvinna vill protestera mot att hennes livskärlek blev hängd i Iran på grund av deras väldigt, vad ska vi kalla det, konservativa sharia-lagar, då tycker jag hon ska kunna göra det genom att bränna en koran utanför Irans ambassad. Vad har du att säga om detta? Så som rättrogen muslim, så är det verkligen koranens fel att den här kvinnan förtrycks? För vi muslimer hamnar ofta i den situationen att våra symboler skändas av vad Saudiarabien gör, av vad Iran gör. Så jag menar att det är fortfarande plumpt sätt att uttrycka sitt kritik på genom att bränna en symbol för just hela alla världens 1 miljard muslimer. Så, och jag ser, som sagt, jag ser inte värdet av att förbjuda det, men är det rätt sätt att göra kritik på? Det är det jag undrar. Nej, men alltså, det gläder mig att du säger att vi ska inte förbjuda det, men det du säger kan absolut vara sant. Vi kan tycka att hon kunde visa sin protest på en massa sätt som är bättre. Men det är fortfarande upp till henne om hon vill göra det på ett dåligt eller bra sätt. Precis, så Koranen ska ses som övriga skrifter då i ett sekulärt samhälle. Och som muslim då fokuserar på den andra sidan att okej, nu har jag möjlighet att förklara vad som står i Koranen. Och där borde fler muslimska församlingar komma fram och göra detta arbete nu. För nu har vi möjligheten, anser jag. Hur gör vi då med folk som då inte tolererar den här yttrandefriheten, så som ni säger? Även många svenskar, så som du nämnde Kashifa, helt emot de här koranbränningar och tycker att allmänt heliga böcker och folk, saker som är väldigt nära folks tro och så, ska inte brännas. Hur ska vi då hantera dessa hot eller åtgärder som folk kräver? Christer, om du... Jag förstår inte riktigt frågan. Menar du hur polisen ska... Nej, säg igen. Hur vi i lagstiftningen och även polisen, hur ska vi hantera folk som inte tolererar den här yttrandefriheten som är väldigt öppen och folk tycker att det ska finnas något... Ja, nej, men det är ju polisens uppgift att alltså, om de använder sig av våld så måste de ju straffas för det. Det är kriminellt, så att säga. Och det är tyvärr, det kostar samhället väldigt mycket pengar och det är väl, men det finns inget annat sätt. Så den här frågan också, tänker jag, som sagt, det är inte bara extrema muslimer som är emot det. Jag sa, tror jag sa det i radio här om veckan, att om vi har haft fullvärdig demokrati i Sverige och låtit ha haft en folkomröstning om koranbränningarna, så kanske majoriteten hade önskat förbjuda det. Och då undrar jag om samhället, om du, Christer, hade ansett det vara för demokrati att införa en sån inskränkning i så fall. Innebär demokrati i det här fallet då att majoriteten önskar någonting? Eller innebär demokrati att man ska ha rätt åsikt om en viss handling? Eller? Nej, men demokrati, du har ju helt rätt i det. Men yttrandefriheten är ju grundlagsskyddad. Så det går inte att bara, det går liksom inte bara att ha en folkomröstning och ändra på det. Även om en majoritet skulle vilja det. Så enkelt är det ju inte. Men du har absolut rätt i att även grundlagen kan förändras med hjälp av demokratiska beslut. Så att det skulle jag ju såklart acceptera. Något mer som jag tänker på är att det känns som... Om man ser Salwan nu på sistone när han har bränt Koranen, så har ju polisen skyddat honom. Men samtidigt på kulturfesten i Stockholm så säger polisen att vi kan inte garantera folkets säkerhet, utan folk måste själv också vara uppmärksamma. Så blir det lite konstigt att man gör allt det här för en person, men samtidigt sätter alla andra 10 miljoner svenskar i fara på grund av yttre hot. Kanske att man ska tänka på det lite extra eller göra något åt det. Jo, alltså jag håller helt med dig. Det hade varit väldigt mycket bättre om han hade låtit bli att göra detta. Men det är en annan sak än att förbjuda det. Men jag håller helt med dig om det. Okej. Okay. Ja, men då tycker vi att vi avrundar här. Vi har haft en väldigt fridfull och informationsrik diskussion gällande koranbränningar. Hur vi ska inom denna yttrandefrihet begränsa men samtidigt tillåta dessa aktioner och handlingar. Jag tackar Christer och Kashi för att ni har varit delaktiga. Jag hoppas ni lyssnare också fått ut något av denna diskussion. Tack så mycket.